Tjo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att allt är bra med er ute i världen för att det är det måste helt enkelt. Hur mår ni och vad ska ni göra nu under den här sköna sommaren helt enkelt? Får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet. I dagens video ska jag säga grattis till de som har namnsdag helt enkelt. Så att vi ska plocka fram de som har namnsdag nu. Så, det är faktiskt söndagen den 11 juni 2023 och vi är vecka 23 nu. Sista veckan här månaden. Eller sista veckan här med veckan helt enkelt. Veckan. Så ni är många på ny vecka. Och den första som har namnsdag som heter Berthold. Grattis Berthold. På din namnsdag. Jag tyckte det var lite svårt uttalande där, men grattis på din namnsdag helt enkelt. Och känner mig att så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till en person helt enkelt. Och sen med den andra personen heter Bertil. Grattis Bertil på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och känner mig att Bertil får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till en person också helt enkelt. Men ja, det var allt för min lilla video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera så hörs vi sen i nästa video. Sköt om er och det bästa och njut av sommaren så hörs vi. Hejdå!